I den här uppgiften så har jag två stycken tabeller, en tabell A och en tabell B. Och jag ska ange funktionen med ord och med en formel. Och jag börjar med att titta på x och y och se om jag kan hitta ett samband. Och jag ser här att om jag tar ett x-värde och så gångrar jag det eller multiplicerar det med 3 och så lägger jag till 1 så får jag 4. 3 gånger 1 plus 1 är 4. 3 gånger 2 är 6 plus 1 är 7. Så 3 gånger 3 är 9 plus 1, det är 10. Så om jag ska beskriva det här då med ord, så y-värdet är 3 gånger x-värdet plus 1. Sådär. Och ska jag skriva det med bokstäver så får jag att y är detsamma som 3x plus 1. Sedan så ser jag på det här sambandet så har jag 1 så blir det minus 2. Har jag 2 så är det minus 4. 3 minus 6. Så om jag ska beskriva det här sambandet med ord så verkar det vara så att om jag tar och multiplicerar med minus 2 så får jag y-värdet. Så minus 2 gånger 2, det är minus 4. Minus 2 multiplicerat med 3 är minus 6. Minus 2 multiplicerat med 4 är minus 8. Så y-värdet är detsamma. Som x-värdet multiplicerat med minus 2. Och ska jag skriva det här med symboler så får jag minus 2 multiplicerat med x-värdet.